ايوه هي بتقرا ده. Hey, wake up. Nej. Jag har inte Mackans nummer.
Sin hitters nummer har jag icke. User joined your channel. User joined your channel. Tja, grabbar. Hallå, vad sitter du här själv för? Nej, jag sitter med Elite Dangerous. Sån dynga. Bötta, var går vi? Ja, alltså... Se, vad är det han har? De har Objekt 416 och Ram Baltic. De är tunn, bägge två. HE alltså? Nej, då kommer defensiv. Då laddar vi HE alltså? Ja, det vet ju inte om vi vet just exakt om.